Nu ska vi se på hur vi kan ändra stilen i en text genom att använda en färdigt definierad stil som vi omformar lite grann. Jag tar fram listningen för stilar och min muskursor blinkar här i det första stycket och jag ser att den har normal som stil. Jag klickar på drop-down-pilen till höger om stilnamnet och väljer modify. Jag vill ändra fonten till Times New Roman, fontstorlek 12. Jag vill gå in och ändra att radavståndet blir 1,5. Och jag tar bort mellanrummet som skapas efter varje gång jag trycker på Enter. Spacing after, så har värdet 10 här, men jag sätter det till 0. OK. Det var det. Nu är det så att om vi har flera stycken i ett avsnitt så ska de efterföljande stycken ha ett litet indrag. Och eftersom det här stycket har samma stil som det här så måste vi göra någonting åt det. Och jag väljer att skapa en ny stil eftersom det här kanske förekommer många gånger i min text. Så jag sätter muskursorn här i det här stycket var som helst. Och så gör jag ett sånt här manuellt indrag. Och det ska vara ungefär 5 tecken. Så det blir ungefär där. Och jag vill att det här ska se ut annars likadant som de normala stycken. Så jag behöver inte göra några andra ändringar. Utan jag klickar här längst ner till vänster så finns New Style. Och jag ser att den baserar sig på normalstilen. Så jag behöver inte ändra egentligen någonting här annat än att jag ger den ett nytt namn. Och jag kallar den här nu fast för Normal 2. Och klickar OK. Och då ser vi att jag har en normalstil och en Normal 2-stil. Så det betyder att om vi skulle sätta in ett nytt stycke där så klickar jag helt enkelt på Normal 2 så får jag mitt indrag också där. Mycket behändigt.